Bra, stanna. Bra, duktig. Stanna. Bra, och vänd. Jump. Jump, vänd. Bra, duktig. Bra, rätt så. Pip, pip. Kom igen då. Bra, pip, pip. Wow, super. Stanna. Bra, duktig. Så god. Bra, stanna. Och vänd. Jumper. Jumper. Vänd. Vänd. Bra, super. Super. Bra där. Jumper, pinnen. Wow, super. Bra där, vad duktig du är. Så bra. Mycket bra. Snyggt där. Bra där. Okej. Yes. Varsågod. Bra där.